André Persson har inte fått det att stämma när det gäller målskyttet på senare tid. Men när det vankas match mot sitt gamla lag Södertälje brukar det alltid bli mål. I 4 av 5 möten lagen emellan den här säsongen har det blivit mål från Perssons klubbar. Ja, det är ju väldigt mycket tillfällighet. Det känns som jag har fått in lite puckar mot dem. Men det är klart man tänder till lite extra i och spelat. Så att, hoppas det håller i sig. Och anledningen till André Perssons måltorka är... Nej, så det är ju så ibland. Jag menar, jag har ju inte saknat lägen direkt. Jag har ju haft hur mycket skott som helst och grymt mycket chanser. Så att, jag hoppas att det lossnar snart och det hoppas jag att göra imorgon. Funderar du mycket på det? Nej, så funderar. Jag vet ju om att jag inte gjort mål. Det är ingen hemlighet direkt. Men samtidigt, jag menar, vi vinner matcherna och det är många andra som kliver fram och gör mål. Så länge det är så känner jag liksom ingen panik heller. Men det är klart, för egen del är det alltid kul att göra mål. Och har man gjort lite mål i den här säsongen så vill man ju fortsätta göra det nu kvar sen också. När det inte stämt för André Persson är det ju tur att det är andra som klivit fram och producerat mål. Och Rögle leder som bekant kvalserien efter bland annat storsegrar i de 2 senaste matcherna. Man undrar ju om det finns någon risk att det kan smyga sig in falsk säkerhet med tanke på den fina starten. Nej, det hoppas jag verkligen inte att det är någon lag som tror det. För att, jag menar, alla var med förra året och vi såg det gick då. Vi var ju helt uträknade men vi vände och vann. Och man har varit med i kvalserien innan det större under har skett. Så att... Men tabellen ljuger inte, vi har skaffat oss ett bra läge så att det kan ingen ta ifrån oss. Hur går snacket annars i laget? Nu har ni haft, inom citationstecken, de 4 enkla. Nu kommer det svåraste motståndet. Ja, nej, det är klart det gör det. Jag menar, Södertälje är också ett elitserielag så att det blir 2 riktigt tuffa matcher här. Och nu med Leffe i båset igen så är det väl kanske ännu mer tajt spelande lag så att det kommer bli ruggigt tufft. Men sen kan jag inte hålla med för att 4 lätta heller. Jag menar, alla matcher är svåra och... Vi har gjort det bra än så länge så att nu kommer kanske lite tuffare matcher på pappret sätt. Men det ska bli riktigt kul ändå att möta de andra 2 matcherna. Tränare Gunnar Persson har vaskat om i 5:orna inför mötet med Södertälje. Bland annat kommer vi se Mikael Gat tillsammans med bröderna Abbott. Och det är faktiskt bara André Perssons 5:a som består. Ja, så alltså jag och Jack har spelat ihop i princip sen jag kom till Rögle. Så att jag menar vi hittar varandra bra. Och sen så Sebban har ju gått in och blivit lite målskytt nu. Och det är riktigt kul att han får hänga dit. Och han har gjort ett grymt bra jobb där framme. Så jobbar så frekvent med benen. Och han är mycket viktig för vår kedja. Får fast mycket puckar och sånt. Så att min del är väl, jag skulle vilja göra lite mål kanske. Men det har inte blivit det än. Men imorgon hoppas jag att det kommer första.